fucking did that. Oh my god. That is so sick. Right. Holy shit. Jag fattar inte att jag gjorde det. Fy fan vad nice. Jag trodde aldrig jag skulle FC sista bursten. Vad ska jag guess? Fan vad nice. Det där är helt sick. Det är så värt att visa judge. Håll kameran här. Så alltså. Mot skärmen. Någon vits ju. Jag är ju fett skakig i fingrarna. Fan vad nervös jag var i slutet. Så jag trodde det skulle missa så jävla hårt. Judge 4. Life 4. Fucking amazing. Peace!